Hej, här kommer en Halis. Jag och Sara, vi skulle på kören idag. Och sen när vi kommit till stan, har varit i stan i typ över en timme. Och kören ska börja om typ 45 minuter. Då får vi ett sms och bara, nej, det är ingen kör idag. Alltså, jag blev så irriterad. Eller alltså, jag tyckte så synd om Sara för att hon, alltså, hon hade åkt från Hedemora till Avesta för att gå på kören liksom. Så jävla ovärt. Men vi kollade i alla fall lite på stan och jag hittade en klänning som jag ville ha haft jättelänge. Men jag var lite för snål för att köpa den när den kom i somras. Och nu kostar den bara 100 kronor. Men först och främst så det här är ett paket hårsnoddar. Ett oöppnat paket hårsnoddar. De här hittade jag på, jag och mamma var inne på en liten butik som finns här. Och de här låg på typ trappen utanför. De är från H&M. H&M, de ska kosta 20 spänn. Och de låg på backen. Så jag bara, oh shit, liksom hårsnoddar. Ett oöppnat paket. Skitbra. Så att, nu har jag lite extra hårsnoddar. I alla fall så är det en klänning som jag köpt. Den här kostat 249. Den kostar 100 kronor. Storlek large. För jag är tjock. I alla fall, den är mintgrön. Och med t-shirtärmar. Och så är det dragkedja i ryggen. Och så, gud vad jobbigt det här blev. Det är så här vippkjol på den. Alltså den är jättefin. Jag får nästan lägga upp en bild. Och sen är det ett ljusrosa. Det ser nästan beige ut. Men det är ljusrosa i alla fall. Bälte i midjan. Som är så här lackbälte typ. Och den är så jäkla fin. Och alltså jag har lite så här komplex för hur jag ser ut. Alltså jag är inte smal, alltså det är absolut inte. Och det, ibland är det lite så här man vill ha figurnära kläder. Och jag kände mig så himla fin i den där. Alltså verkligen, lika min kompis, hon bara, så du ser skitsmal ut i den där. Jag bara, ja, den ska jag ha. Nej, men, så att jag kommer förmodligen ha en kofta ovanpå för att jag är lite osäker så med hur jag ser ut. Men, och alltså jag är så glad. Alltså jag är så glad, alltså det går ju inte. Nu bara tappar jag det här, men ja, jag ska ta och skölja ur mitt löshår snart och titta på Grey's Anatomy. Ah! Jag, alltså jag älskar Grey's Anatomy. Ah, nu tänker jag gå, hejdå.